Hejsan och välkommen till Vänstersnack med Vänsterpartiet i Haninge. Jag heter Samuel Skånberg och är gruppledare för Vänsterpartiet. Och med mig här har jag Åsa Båth som är vice gruppledare. Välkommen! Tack så mycket, Samuel. Förra gången vi snackades vid, då var vi ju hemma vid din veranda. Men idag så tar vi det, den här gången vi testar vi via Zoom och lite digitala. Men hur ser det ut på verandan? Är det soligt ändå? Det är soligt och det blommar för fullt. Ja, så det är fint på verandan. Ja, då missar jag ju den lilla trevliga delen. Men det är bra att utveckla sig så här digitalt också. Ja. Vi tänkte vi ska prata lite grann om vad som händer här i kommunen och ja, vilka politiska förslag som är aktuella. Men sen är jag också lite intresserad nu i dessa coronatider och karantänstider. Så här, vad gör du om dagarna när du, då, när du inte är på kommunhuset? För det är du inte nu då. Nej, jag är ju inte på kommunhuset så jag jobbar ju min tid här hemma. Och då blir det ju ena som inte att sitta 6 timmar i rad utan det blir småstunder lite då och då. Så egentligen så håller jag på med det politiska jobbet nästan varenda dag med någon liten del. Och följer med nyhetsrapporteringar och så här. Annars är jag väldigt mycket ute. Mm. Jag tar långpromenader, jag cyklar runt Österhaninge här i helgen och jag äter mycket goda luncher på Tyresta by där man kan hålla stor distans. Så det är mitt liv just nu. Ja, härligt. Det låter som att vi har rätt så snarlika intressen. Det är också långa promenader för min del. Och vi har ju så fiffigt, vi har så här trangiakök som vi kan ta med. Så då kan vi göra vår lilla egna lunch ute i skogen. Så det är himla trevligt. Men har du några planer för helgen då? Den här helgen på lördag så ska jag sitta och skriva interpellationer och motioner. Så jag är fri från det. På söndag ska jag inte göra någonting av sådana saker. Då ska jag påta i min lilla trädgård. Jag har en pytteliten trädgård som jag håller på att anlägga. Jag håller också på, vi har på balkongen här så odlar vi lite tomater. Så jag håller ju på, jag är ju så programmerare i grunden. Så jag har fixat nu så jag ska sätta igång ett automatiskt bevattningssystem. Men det har jag pratat om flera år, så vi får se när det blir av. Men jag tänkte, det är lite roligt att höra mer om folks bakgrund och så här. Och vi har ju på vår hemsida lagt ut då presentationer av våra förtroendevalda. Och nu senast så lade du ut en presentation. Och det är väldigt roligt att få, du är ju så här verkligen Haningebo, född liksom i Haninge och allt sånt där. Men du har ju också ett fackligt engagemang. Vill du berätta lite grann om det? Ja, jag gick med i facket. Jag började jobba 1969 på Hagagården och då gick jag med i facket på en gång. Sen jobbade jag som damfrisör ett par år och då var det ett avbrott för där var man inte lika fackligt aktiva på en liten salong i Vändelse. Men sen 1974 började jag inom vården och gick in i kommunal igen och sen har jag varit fackligt aktiv på olika nivåer. Både som aktiv medlem på medlemsmöten sen 1978 vart jag valt ett fackligt arbetsplatsombud och skyddsombud på Rosenlunds sjukhus. Mm. Och där satt jag med i rätt många år i ledningsgruppen för kliniken. Vilket är väldigt intressant och givande jobb att få vara med och påverka. Och vara väldigt lärorikt. Mm. Sen så har jag suttit på sektion. Jag har varit tillfrågad och blivit nominerad vidare inom fackliga rörelsen och valt att stanna på golvnivå så att säga. För det, jag tycker att det brister ibland i kunskap. När man kliver vidare så tappar man kontakten med de fackliga medlemmarna. Mm. Och varit fackligt representant för lite udda yrkesgrupper. Jag har till exempel haft de som har jobbat på hjälpmedelscentralen, tekniker och sånt som har varit ute och
snickare och sådär och hjälpmedelsansvariga. Så det, jag tycker ju att det är lite tråkigt att vi har haft en facklig nedgång. Mm. Jag hoppas att man har lärt sig nu med de otrygga anställningsvillkoren inom vården att man går in i facket oavsett vad man jobbar med. Mm. Ja, när de här coronatiderna har ju verkligen blivit det är ju hemskt allt som händer, men en positiv liksom, effekt har ju varit i alla fall att det blir fokus på anställningstrygghet, det blir fokus på arbetsmiljö och sånt här som vi inte har pratat om på väldigt länge. Så det är ju ändå något, tänker jag, som har blivit en positiv effekt av det. Jag tycker, ska jag säga något positivt om corona, så är att samhället har krackelerat så alla brister har kommit i dagsljuset. Mm. Jag kan ju inte förstå när man som riksdagspolitiker och ansvarig står och säger att jag hade ingen aning om att det var så dåliga anställningsvillkor inom äldreomsorgen, och då har man suttit på som politiker i många år och då har man tappat kontakten med verkligheten. Mm. För både fack och anställda har signalerat i så många år vart vi har varit på väg. Mm. Exakt. Och nu är du inte fackligt aktiv längre, utan nu är du ju engagerad inom partipolitiken. Så det är fortfarande arbetarrörelsen med den parlamentariska grenen. Och kan ju nu vara liksom arbetarnas röst i parlamenten. Men känner du att du har nytta av din fackliga bakgrund i ditt partipolitiska arbete? Ja, absolut. Dels så ser ju organisationerna rätt lika ut. Plus att som fackligt aktiv så växer man ju och lär sig lite hur man ska läsa handlingar, hur man kan prata och hur man lite kan ta för sig. Visst var det pirrigt att gå över till det politiska, för det var ju områden som jag inte var van vid att prata om på så sätt. Men i äldrenämnden så är jag ju en tung post i och med att man kan inte lura i mig vad som helst. Eftersom jag sista gången jag stod på ett demensboende i kommunen och såg deras nedskärningar var i januari förra året. Mm. Så det går inte att prata bort mig på samma sätt, vilket kan vara lite tungt och jobbigt för våran ordförande ibland. Mm. Visst kan det vara så. Men också något som är fördelen, det är att jag tror att väldigt många har fått ansikte på att så här, okej, men om man ska ta kontakt med någon politiker gällande äldreomsorgen, så tror jag ändå det är rätt många som tänker, ja men Åsa, antingen för att man kanske känner igen dig från liksom när du var fackligt aktiv, men också att vi har ju synits i de här frågorna gällande parkeringstillstånd och gällande 12-timmarspass och så här. Har du fått kontakt från personal eller invånare och så här? Jag har ju mycket kontakt, personal har jag av sig. Och jag har väldigt bra kontakt med kommunal sektion här i Haninge. Vi har ett jättebra samarbete. Sen så har ju även anhöriga, senast i förrgår hade jag ett långt samtal med en anhörig som ringde. Och jag har ju varit öppen med att antingen mejlar man mig eller ringer mig om man har några frågor. Och många vill ju bara prata av sig. Man vill inte ha ut offentligt, att vi går ut offentligt med vem det är man pratar med. Men vi hade ett stort äldreomsorgsmöte förra året i Kulturhuset. Och där hade vi ju flera berättelser från anhöriga och personal som vi framförde. Mm. Så på det viset så tror jag, som du säger, jag har blivit lite personifierad med äldreomsorgen, och det tycker jag bara är bra. Mm. För jag tycker om att man hejdar mig på gatan och pratar med dem och så här. Mm. Just det. Vi har ju, jag tänkte vi kan prata lite grann om de aktuella politiska frågorna. Och det finns några som jag tänkte ta upp så här. Vi har ju till exempel, dels är naturligtvis äldreomsorgen och allt det här. Men jag tänkte att jag ska börja med socialnämnden. Jag sitter ju som ledamot i socialnämnden. Och vi har ju i Vänsterpartiet, vi var ju också det partiet som i vår budget gav tillräckligt mycket pengar då till
alla nämnder så att de inte skulle behöva nedskärningar. Alla andra partier la nedskärningsbudgetar. Och effekten av det ser man ju nu när de här nedskärningarna kommer. Liksom, verksamheterna lyckas inte att, och det är inte så konstigt, man lyckas inte bedriva den verksamheten som man har tänkt med så för lite pengar helt enkelt. Så det har ju varit många så här besparingsåtgärder i socialnämnden de senaste åren, och det har varit liksom på det förebyggande man drar ner på. Och nu har ju då förvaltningen sagt, de kom först till kommunstyrelsen och rapporterade, för att det var så här, ja men vi förväntar oss ett underskott här. Och då kom de i princip och sa, det var ju liksom mellan raderna, det var att det finns inget mer att skära ner på. och vi då i Vänsterpartiet vill ha ju fram det, att men då ska inte det som behövs då, där socialnämnden får mer pengar för att kunna klara en budgetig balans, inte att man ska skära ner mer. Och det har vi lagt fram både i kommunstyrelsen och i socialnämnden. Men liksom så här, hur drabbar nedskärningar liksom en verksamhet? Är det något du har varit med om och kunna se med egna ögon hur liksom nedskärningar kan drabba? Tänker du specifikt på socialnämnden då? Nej, men i allmänhet så här kommunal verksamhet. Mm. Ja, för jag kan ju se det här med neddragningar av fritidsgårdarna. Mm. Det skapar ju i ytterområdena så lägger man ner fritidsgårdar. Och då ska det in centralt. Och jag tror inte till Brandbergen, Handen, Västerhaninge, Jordbro. Men jag tror inte man vill, dels vill man inte ha sina unga barn sittande på bussar runt om i kommunen farande. Mm. Och när det gäller socialnämnden, ja, vi kommer ju få ett ökat behov av försörjningsstöd nu. Mm. Alla som har drabbats av uppsägningar och företag som har fått lov att dra ner sina verksamheter eller helt stänga. Mm. Just inom sociala så kommer vi ha oerhörda behov. Mm. Och vad ska vi göra med det? Och när det gäller försörjningsstödet så har vi ju redan problem, för vi har inga billiga hyreslägenheter i Haninge. Och de då hyresrätter som finns, det kostar en tvåa på 60 kvadraten 10-12 tusen. Och blir man då av med jobb och allting, och även innan det här med corona, hur ska kommunen kunna bära ett försörjningsstöd med sådana hyror? Ja, det tycker jag är en problematik. Ja. Just det här med hyrorna, det är något också som socialförvaltningen, nu heter det sociala äldreförvaltningen då, men det är något som har tagit upp flera gånger, att kostnaderna ökar för att det finns inte tillgång till billiga hyresrätter, och socialtjänsten då, de köper ju då, eller hyr in sig. Och om det inte finns liksom hyresvärdar med billiga hyresrätter, då blir det ju höga priser. Så därför försöker vi också lägga förslag om att ha ner bostäder måste vara en aktiv part. För om har ner bostäder, se till att ha ett större bostadsbestånd och med mindre hyror, då sprider det ju sig också till de privata. Och jag menar, har ner bostäder, om man kollar så här på i Haninge, det finns lite så här olika små tal man kan jämföra mellan olika kommuner, och då finns det allmännyttiga bostäder per 1000 invånare. Och det betyder ju att man tar hänsyn till storleken på kommunen. Men Haninge ligger liksom i botten där, så att de allra flesta kommunerna i Stockholms län har ju liksom fler allmännyttiga bostäder, alltså fler kommunala hyresrätter per 1000 invånare än vad Haninge har. Så det är ju också så här, det visar ju på att vi har verkligen stor utmaning i Haninge, tänker jag. Ja, det kan jag ju se för oss som äldre. Vi har ju inte råd med de här hyrorna när man har väldigt låga pensioner. Och det utesluter ju låginkomsttagare, unga och äldre från bostadsmarknaden. Mm. Och
vi hade väldigt stor utbyggnad av allmännyttan här tidigare, som gick i graven i med att skandalaffärerna med Forum i Brandbergen. Mm, exakt. Ja. Ja, vi har verkligen något att ta igen där, känns det som. Ja, det, egentligen skulle vi behöva ett nytt miljonprogram om vi ska bygga i kapp bostadsbristerna och få in låga hyror. Verkligen, verkligen. Och vi hade ett förslag på senaste. Det är faktiskt kopplat till en annan grej. Jag tänkte gå över så här nu till coronaåtgärder och sånt här. På senaste socialnämndsmötet så var det också upp en fråga om hemlöshet. Då hade man gjort en kartläggning av personer i hemlöshet i Haninge kommun. Och det finns ju olika nivåer av hemlöshet. Många gånger kanske när man tänker hemlös, så tänker man någon som liksom sover på gatan. Och de är ju också hemlösa, det är akut hemlöshet då. Liksom. Men det är ju också personer som har ett tillfälligt boende, liksom inte en fast punkt då. Det är ju också hemlöshet där. Så det var upp en kartläggning på förra socialnämnden. Tyvärr så missar man ju då att man kartlägger inte till exempel EU-migranter, för de är inte svenska medborgare, så de bortser man ifrån. Vi tycker att man borde gjort en kompletterande kartläggning där. Men det var ju bara Vänsterpartiet då som ville det. Men sen i förslaget till inriktning liksom, kring vad man ska göra, så tog de upp då förvaltningen att ja, men, vi borde sätta igång ett projekt om bostad först och så här, och vi behöver kanske sätta igång ett samarbete med Stadsmissionen, och har ni bostäder kanske behöver ändra där ägardirektiv. Då föreslog vi att, men vi kan ju också göra så att vi ser hur andra kommuner har gjort. Hur har de gjort för att liksom motverka hemlöshet i sina, med sina kommunala bostadsbolag? Och hur använder de markanvisningstävlingar och sådana här saker för att kunna få ner hyrorna? Så vi blir ibland beskyllda så här från andra partier att säga, ah, men ni vill bara ha billiga hyresrätter, men ni säger inte hur man gör. Sen kommer vi med förslagen då, så här, ah, men det här är våra förslag, det här ska vi göra. Och sen bara, nej, det vill vi inte göra. Så det är också en så här typisk grej då, gällande bostäder. Men nu jag hoppar lite här, men i hemlöshet, jag tänkte, en av sakerna vi har engagerat oss nu under coronatiderna har ju varit dels liksom att lyfta upp hur drabbas äldreomsorgen exempelvis. Hur ser det ut i skolan nu när man har gått distansundervisning och sånt här. Men något som vi också har gjort är ju att vi har engagerat oss som individer fast på arbetstid liksom volontärt. Så vi har hjälpt till exempelvis på Kryckan som är Svenska kyrkans verksamhet för hemlösa socialt utsatta. Och där är det ju också tydligt vilka behov som finns, och just att hemlösa drabbas extra hårt i en kris. Det är ju de mest socialt utsatta som drabbas. Och sen när jag pratade med diakonen där, så tog hon ju också upp det här vikten av tillgång liksom till bostäder, såklart, när det gäller hemlöshet, men också hur man kan jobba med sociala kontrakt och sådär. Så det finns ju mycket som händer i coronatider nu, liksom det finns de som är socialt utsatta som drabbas extra hårt. Men om vi går tillbaka till det här liksom hur corona har påverkat och också i äldreomsorgen. Hur ser det ut där rent allmänt, så här, hur ser situationen ut inom äldreomsorgen, och kan man säga något om hur corona har liksom påverkat arbetet? Ja, coronan, vi får ju veckorapporter i princip i som nämndledamöter, för vi har inte haft något äldrenämndmöte på ett par månader. För så många av oss har varit i riskgrupp då, alltså man har varit och inte haft nämndmöten. Men i juni kommer vi ha ett fysiskt nämndmöte, och då får vi för sig välja, men jag kommer att gå, jag kommer att bryta min isolering och gå då. Och för då kommer man också ta upp mycket inom äldreomsorgen med specifika boenden ligger under sekretess. Och det kan man inte ta via digitalt, så det kommer att komma upp. Men vi har ju fått reda och visat här förra veckan på ett digitalt möte vad kommunen nu har gjort.
Och man har ju gjort väldigt mycket. Och så måste man ju komma ihåg när en kris kommer och vi inte har krisberedskap, att man får börja från noll. Så det tar ju tid. Men nu har man ju för... Man har ju haft väldigt mycket timanställda. Man har 500 timanställda i Haninge kommun i äldreomsorgen. Och det är väldigt stort antal. Då har man från 1 maj fram till och med 31 augusti gett allmänna visstidsanställningar som gör att man har helt annan trygghet. Man kan vara sjuk och få sjukpenning bland annat. Mm. Och sen har man nu öppnat upp att man kan få fortsatt allmän visstidsanställning och även att det nog går upp tills vidare anställningar efter 31 augusti. För vi kommer ju att behöva mycket personal även då. Mm. Sen har man öppnat upp ett coronaavdelning på Hagagårdens äldreboende. Och det är ett korttidsboende i en byggnad som är avskild, så de har egen ingång. Så det är ingen risk att föra in smittan på Hagagården. Mm. Man har stängt träffpunkterna, gjorde man i slutet av mars. Och dagverksamheten är stängda. Mm. Och där har personalen på dagverksamheterna engagerat sig. Och har väldigt mycket telefonkontakt med sina besökare. Och sen kör de ut lunch varje dag till sina besökare och får hjälpa Svenska kyrkan. Mm. Vi har tagit upp hur det är med läkarbedömningar. Och varje gång man ska flytta vårdnivå om man blir smittad eller misstänkt smittad. Och man ska byta vårdnivå till en geriatrisk plats eller en IVA-plats, så är det alltid en läkarbedömning bakom det. Mm. Men den sker ju tydligen per telefon, och det här är ju nu ifrågasatt, för det är aldrig någon Folkhälsomyndigheten har gått ut med att det ska ske genom telefon. Så det är ju mycket debatt om det. Mm. Överlag, för så har ju skett över hela Sverige, utan man ska ju egentligen ha fysisk bedömning. Just det. Så hur det kommer att bli, det vet jag inte än. Sen har man ju gjort ett specialteam som går till hemtjänstbrukare om de får symptom eller får corona. Mm. Och det här specialteamet har också tagit över hemtjänst från privata aktörer, som de går även till deras brukare. Och det gör att hemtjänst har inte blivit tyngre belastad, för de försvinner ju då från hemtjänstärendena när specialteamen har de här personerna. Just det. Men sen har man då börjat med en team då som ska ta fram ett långsiktigt, vad händer efter corona? Just det. Där har vi ju ett jättejobb att göra inom äldreomsorgen. Mm. Men den har ju kalkylerat helt. Men där tänker jag också att du har ju flera gånger tagit upp just bemanningen inom äldreomsorgen i Haninge. Och liksom så här, du har pratat om grundbemanning, minibemanning, 12 timmars pass, det här bemanningscentrum. Och nu hör vi ju att tonerna är lite annorlunda. Nu börjar man lyssna på Vänsterpartiets förslag. Ja, och det glädjer ju mig, för jag vet ju de som suckar när jag kommer igång i äldrenämnden just om bemanningen. För första har man en minibemanning på helgerna. Man är två personal på 10 dementa och en av dem ska jobba 12 timmar. Mm. Och som två personal på 10 dementa, så i realiteten är så att behöver någon ha hjälp av två personal på grund av funktionsnedsättningar, då står de andra 9 utan personal. Mm. Och det är även så krasst att man får säga till någon att tyvärr, vi hinner inte sätta dig på toaletten just nu. Utan... Mm. Och det var redan innan coronautbrottet. Och det här med att man ska jobba 12 timmar pass, det är så långt ifrån bra personalhälsovård vi kan komma. Vi har så höga sjukfrånvaro och
statistik och sjukfrånvaron i kommunen sedan år tillbaks. Och då införa ett 12-timmars pass som strider mot allt rimlighet. Mm. Och att man inte tänker på att bemanning, hur man är, mycket personal är, man är, slår tillbaka mot den boendes kvalitet. Man hinner inte med. När jag jobbade sist då i januari förra året, då hade vi 4 matningar. Jag satt och matade 2 personer samtidigt, för vi skulle också ut med maten. Det är ju halvfärdig mat, så det ska göras i ordning och så. Och det är inte, nu har den här nyliberalistiska marknadsexperimentet, det får vara slut med det. Verkligen. Och nu har man ju också tänkt om och tänker att det är bättre att man har så hög personaltäthet så att man kan vid sjukfrånvaro ta personalen på det egna boendet. Att varje verksamhet kan vara bemannad till 120% med en egen personal och en bemanningspersonal. Ja. Och så borde det ju vara även inom hemtjänst då. För dels så får man ju färre personer som kommer. Plus att ta in en från en bemanning, och bara sätta kommunens bemanning eller ett annat bemanningsföretag, är en kostnad som är helt orimlig. Ja. Och de 120% och den överanställning skulle sparas in genom att inte ha kostnaden för bemanningspersonal. Verkligen. Och sen också tänker jag, man kanske ska passa sig för att dra allt för stora växlar, men med en större bemanning så rimligtvis så minskar ju sjukfrånvaron också. Ja, absolut. Absolut. För det här med, dels har jag jobbat i demensvård och varit med och byggt det sedan slutet av 70-talet, och jag slutade i början på 90-talet och varit då istället anhörigvårdare till en dement mamma. Och man orkar inte vara bra personal, framförallt för det personer med demensvård, under så långa arbetspass. Just det. Jag tänkte, den här frågan kommer vi fortsätta att kika på, definitivt. Men man måste säga, det är ju verkligen en seger för oss i Vänsterpartiet, för personalen och för Kommunal inte minst, just att man nu ändrar sitt synsätt kring bemanning. Så det följer vi, och mycket glädjande. Men jag tänkte också lite, en sak som jag bara måste säga som ju dyker upp nu på kommunfullmäktige, det är ju det här med Jordbro kulturföreningshus. För 8 juni då kommer det antas, om inte de andra partierna liksom ändrar sig, så kommer det antas en detaljplan för Jordbro, det vill säga som bestämmer hur man får utveckla Jordbro. Och den detaljplanen heter då typ Jordbro etapp 1. Och det är området där Jordbro Malmskolan, det vill säga kultur- och föreningshuset, där den ligger. Och man har ju sedan tidigare tagit beslut om att riva Jordbro kultur- och föreningshus. Och också att ge uppdrag om att riva. Men det har liksom inte blivit av. Det har varit mycket protester. Men också så här att den här detaljplanen har inte kommit igång. Men den här detaljplanen kommer ju då helt enkelt att säga, nej men det här området kan användas till andra saker, helt enkelt. Och de vi har pratat med ju, det är föreningarna som är aktiva i huset, det är föräldrar som har barn som är aktiva i de här föreningarna, det är personal som jobbar inom verksamhet som finns i huset, eller den har ju nu flyttat då, och jordbrobor, många jordbrobor. Och alla säger ju det, så, men ni kan ju inte riva Jordbro kulturföreningshus och att vi står helt utan möteslokaler. Och det är ju först i andra etappen, etapp 2, som är liksom vid pendeltågstationen, som man ska titta på ett nytt kultur- och föreningshus, fast det kanske man kommer kalla alla aktivitetshus. Och då undrar man sig, men varför kan man inte bara se till att göra det i rätt ordning? Och det är så många barn som kommer drabbas. Alltså jag menar, för även om man kan tänka, ja men det är ett glapp där på vad det nu blir, 4 år eller 5 år eller 6 år. Men det är ju en hel barndom, eller en stor del av barndom för många barn. Och
liksom föreningslivet, kommer de överleva den här tiden så här? Du har ju liksom bott länge i Haninge så här. Vad, har du några tankar kring det här jordbrukulturföreningshuset? Om vad, hur det här kommer drabba liksom. Vad tänker du? Jag tycker det är förskräckligt. Alltså, Jordbro har varit den del av Haninge där de boende har varit mest aktiva och bildat egna föreningar. Vi har sådana kulturskatter i Jordbro i de föreningar som finns och har funnits. Mm. Man kan ju följa det här filmprojektet om Jordbro. Det finns ju några filmer om Jordbros utveckling som har gått på tv. Och man har haft världsorkestern, man har Jordbro United som dansar och Taekwondo, jag är osäker på hur man uttalar. De finns ju där och Jordbros barn har ju det här som en livsstil att kunna vara med. Mm, exakt. Och jag tycker att vi ska ju verkligen stödja föreningslivet där föreningar som skiljer sig från att vara fotbollsföreningar, för det här traditionella fotboll och ishockey, de får hur mycket stöd som helst både nationellt och lokalt. Mm. Men de här föreningarna som har mer udda områden som de är inom, och jag vet att vi har en dansförening där man överför kulturell dans, en serbisk dansförening, och Niklas Tesla, och där överför man sina traditionella folkdanser till nästa generation och nästa generation och gör ett fantastiskt arbete. Mm. Och så pratar vi om att det är barn- och ungdomsproblematik. Mm. Men varför då slå fötterna ifrån föreningar som verkligen har stora anslutningar, som genom att ha en väldigt låg kostnad, kunna ta väldigt låga avgifter och få familjen, barn från familjen med låginkomsttagare, och ha råd att vara med i föreningslivet. Jag tycker att det förslag vi tog fram att flytta på etapperna när det gäller markområden och göra en etapp ett där man bygger ett nytt kultur- och föreningshus och låter det här stå kvar. Det är den bästa lösningen. Men det ska också vara ett kultur- och föreningshus som är så väl tilltaget som våra föreningar i Jordbro får plats. Ja, men verkligen. Nej, men det är ju något som vi har pratat, jag har varit i kontakt med flera föreningar, och de är ju också så besvikna eller frustrerade. Det är lite olika från varje förening hur man reagerar liksom. Men just för att man hade ju sagt från politikens håll att det ska stå ett nytt kulturföreningshus på plats innan man river det gamla. Det här var någonting som jag tog upp och ställde en fråga om i kommunfullmäktige, och då hoppade Petri Salmen fram från Centerpartiet. För jag sa att det var liksom Centerpartiet som hade sagt det. Och så bara, nej, det har vi inte sagt. Och hur kan du stå och säga det? Och sen så ser vi i Svenska Dagbladet att Raymond Svensson, som satt för Centerpartiet tidigare, sa, ja, nej, men det är sant, det hade vi lovat. Och då, han säger ju också själv då, om vi inte liksom ser till att det finns ett kulturföreningshus, så kommer det vara ett otroligt svek mot befolkningen där. Så det är också så intressant liksom hur den här processen har gått, och det här är något som vi får fortsätta. Vi tycker, ja, men som du har sagt, att föreningarna måste involveras i det här arbetet, och vi måste värna föreningslivet. Men som sagt, 8 juni, det är först då som det tas beslut om. Vi hoppas ju att fler kan gå på vår linje, men det ser ut som att det är bara Vänsterpartiet som driver den här frågan i kommunfullmäktige. Jag tänkte innan vi avslutar, tänkte jag bara lite kort säga om du kan säga något om den här, eftersom du är fackligt, eller har varit fackligt aktiv, så du har kanske koll på det här med LAS och utredningen så här. Vad är det som händer egentligen, och vad händer i Haninge? Kommer man få höra något från oss
i den frågan? Ja, vad som händer det är ju att man kommer att lägga fram ett stort förändringsförslag inom LAS-lagen om anställningsskydd. Framför allt kommer det läggas att turordningen kommer förändras. Man har ju haft en turordning att sist in först ut tidigare. Sen fick man en ändring så att man fick undanta två personal från turordningsregeln. Och nu är man inne på att lägga ett nytt lagförslag om att ta undan fem personal från turordningsregeln. Mm. Och det här är ju jätteallvarligt. Det är verkligen att skaka om LAS i grunden. Och vad som finns risken, det är ju att när du har jobbat länge på ett företag, det kanske dyker upp lite arbetsskador, man kanske är borta mindre eller mer, och kanske man anses inte lika effektiv och så. Då kan man bli bortplockad. Mm. Likadant om du är en person som har mycket, mycket sjukdom och så. Och vi ska ju ha möjlighet att även de som är kroniskt sjuka till exempel ska kunna ha kvar kanske mindre tjänstgöringar och så. Men får man plocka bort till fem, då är ju risk att de ryker. Ja. Och det finns ju en sorg över det här, att vi har haft ett stort arbetarparti i Socialdemokraterna som har gjort oerhört stora samhällsförändringar sedan man startade i slutet av 1800-talet och verkligen tittat på arbetsvillkor och byggt det, och så är de som leder nedmonteringen. Och det är ju likadant, för jag har ju företag här i Haninge, de kommer ju också påverkas och kunna göra de här. Det här är ju verkligen, arbetsgivarna applåderar ju åt det här. Exakt. Så det är ju nog redan i Haninge-bulletinen som kom nu, som vår politiska sekreterare Patrik la ut, så handlar det om LAS. Vi kommer ju att prata mer om det, för vi måste ju gå ut med en offentlighet om vad som händer och verkligen visa att det här är inte okej. Okay. Ja, exakt. Mm. Ja, men då har vi mer. Vi kommer med mer information helt enkelt att göra. Ja. Men lite kort nu innan vi slutar så här. Har du några tankar eller planer innan sommaren eller till sommaren? Ja, det har jag. Alltså, när vi har haft vår sista möte i äldrenämnden i slutet av juni, sen kommer jag packa ner Vänsterpartiet och politiken i en garderob en månad. Fast det värsta är ju att vi måste ju ändå hålla koll. Nu när det är sådana kriser måste man ändå vara medieuppkopplad en gång om dagen för att se vad som händer. Det kan ju hända saker som gör att vi behöver ha någon jourberedskap. Men ja, den kommer vara liten några veckor. För just nu är det väldigt, väldigt mycket när det gäller äldreomsorgen. Ja, exakt. Ja, nej, det är viktigt att man ändå kan ta semester ändå. För man kan ju lägga naturligtvis nivån som politiker på olika... Man kan lägga det på olika nivåer, och vi i Vänsterpartiet, och jag vet speciellt du, har ju vi har en hög ambition, så, men då är det viktigt också att man får ta lite ledigt. Själv så ska jag har tänkt att vandra lite grann. Antagligen tänker jag Tyresta, ta med mig antingen tältet eller ta med så här presenning, så man kan göra ett eget vindskydd så där. Det är lite roligt. Så jag kommer vara ute mycket i naturen och ha det bra. Jag kan rekommendera att gå Sörmlandsleden ner mot Sörmland. Jag har gått från Tyresta några dygn ner mot Sörmland. Den är jättefin att gå. Ja, men det är bra. Det är bra. Då får vi kolla sen efter sommaren vad det blev av. Men då tackar jag för det här samtalet, och sen... Ja, så får ni följa oss, alla ni som har varit och sett på det här. Får ni följa oss på Facebook och på hemsidan. Ha det bra!